Någonting väldigt historiskt har hänt nu under söndagskvällen. Och det är att det tyska nationalistpartiet Alternativ för Deutschland, AFD, gick mot en jordskredsseger, inte bara en, utan två delstatsval i Tyskland. Det var i delstaterna Thüringen och Sachsen, där man dels blev största parti, åtminstone i Thüringen, och näst största parti i Sachsen. Men dock bara med en procentenhet efter det Kristdemokratiska CDU. Det här är stort på många sätt och vis. Samtidigt som regeringspartierna Socialdemokraterna, Liberala Fria Demokratiska Partiet och vänster, äh, Miljöpartiet De Gröna. De backar fullständigt och det var ett katastrofalt val som de gick mot. Och med oss för att kommentera detta har vi Arne Veins. Vad är dina tankar om det som valresultatet som vi upplevde här nu? Ja, det är ju glädjande tycker jag. Eh, och det, det är ju resultatet av en långvarig förändring mm. eh, som ju i grunden beror på massimmigrationen av muslimer. Eh, tyskarna är missnöjda. Och det har pyrt länge under ytan, man har försökt lägga locket på, man har till och med försökt förbjuda deras medier, man har gjort gryningsräder och alltså slagit till med repression. Men de kan inte stoppa den här utvecklingen. Tyska folket är missnöjt med vad som händer och kommer att kasta av sig de makthavare som sitter idag. Ja, det är precis som du säger, det är väldigt talande att de har blivit utsatta för sånt enormt förtryck där, censur och allting. Men ändå så biter det inte. Och alltså har makten någonting kvar att sätta in när folket inte låter sig skrämmas på det här sättet? Ja, ökad repression som vi har sett i, även i Storbritannien då och i, i Sverige. Mm. Tilltagande. Men ja, vi får se hur långt repressionen kan gå. Det kommer ju att sluta med folkresningen, en revolution helt enkelt. Ja. Och det är ju högst behövligt. Det som var väldigt intressant också vad man såg i statistiken här, det är ju att AFD ser ut att ha framtiden för sig med att de lockar verkligen ungdomar. 37% av de unga mellan 18 och 24 som röstar i Tyringen röstar ju på AFD. Och det var ju en trend som vi såg också i EU-valet, att det var ju många som sökte sig just till nationalistpartierna. Talar det här för att vi kommer att se att nationalisterna kommer att öka mer och mer, ju fler unga personer som får rösta? Ja, jag tror så. Eh, och de är ju mest utsatta. Det är ju så mycket överfall och misshandel och hot och allt möjligt, i skolor och överallt. Det är ju de unga som känner av det. Jag menar sådana som jag, eh, jag vi är sällan ute och ränner på stan sent och sådär, så att bor i ett tryggt område. Det är inte vi äldre som drabbas. Jo, de äldre som bor i de här utsatta områdena förstås. Men det är mest ungdomar mm. som konfronteras då med, med invandrade gangsterungdomar och det är inte så roligt. Mm. Vi har ju haft ett par islamistiska som äkte rum i Tyskland den senaste tiden. Nu var det bara någon vecka innan i Solingen. Hur stor påverkan tror du att det har haft på att folk har röstat på AFD? Ja, men det påverkar. Och det, det är ju där, I Solingen var ju fruktansvärt. Tre dog och fler blev knivhuggna. Men det här är ju bara en händelse i mängden. Det har hänt såna här hela tiden. Och Efter det här i Solingen, så var det ju ytterligare en knivhuggning av fem personer inom min mindre stad, jag minns inte vad det hette och det tystades ner fullständigt. Det enda som jag såg i medierna var att de uppmanade folk att inte sätta igång en massa felaktiga rykten. Ah, Klassiskt. Ja, men jag vet inte hur man ska tolka det. Jag vet inte om det också var en muslim eller om det var bara en förvirrad tysk. Det kan det ha varit. Mm. Man vet ju aldrig riktigt, men de är väldigt mycket locket på åtminstone. Ja men det brukar ju vara så att är det någon blond tysk eller svensk, ja men då publicerar de bild och allting och visar att de kan också minsan. Och ja. när det är locket på, ja men då misstänker jag att det var en invandrare från Afrika eller Mellanöstern. Annars skulle de inte mörka. Nej men precis. Innan vi går vidare till de stora och riktigt viktiga frågorna här om vad vi kan vänta oss den kommande tiden, så tänkte jag bara passa på att göra reklam för Arnes böcker som vi säljer här på Frihetsnytts webbutik. Det är det som kallas för Europatetrologin, som börjar med Perfekt storm och skildrar ett dystopisk utveckling i Sverige i en väldigt nära framtid. Där ett inbördeskrig bryter ut mellan svenskar och muslimer framför allt, efter att Muslimska brödrarskapet inlett en fullskalig ockupation av stora delar av Sverige. De övriga böckerna behandlar bland annat hur stormakterna internationellt lägger sig i den svenska Sverige och använder oss som ett slagfält. Och slutligen också hur globalisterna ser en möjlighet att flytta fram sina positioner. Vill ni läsa de här böckerna, som dessutom har drabbats av censur på Storytel, så finns de att köpa på Frihetsnyts webbutik. Och ni kan även få dem signerade av författaren själv om ni så önskar. –Intressant, sant Arne? Självfallet. Det som vi, vi ska gå tillbaka nu till de här, det som sker i Tyskland. För samtidigt som AFD och även vänsternationalistiska förbundet Sara Wagenknecht gick framåt med stormsteg så har det ju varit en fullständig katastrof för etablissemanget. Då framförallt regeringspartierna som utgörs av Socialdemokraterna, De Gröna och Liberalerna. FDP som ingår i den så kallade trafikljusregeringen, de åkte ur delstatsparlamenten i både Saxen och Thüringen. Och jag tror att de gröna fick inte tillräckligt för att komma in i Saxens delstatsparlament. Hur kommer det här att påverka regeringen nu när man tappar så starkt? i två väldigt viktiga delstater. Ja, jag tror de har målat in sig ett hörn. De har svårt att komma därifrån. Jag vill faktiskt lyfta den här frågan också. Det handlar inte bara om knivhuggningar och sprängningar och sånt där som folk reagerar mot, utan det här är ju en trend där Europas politiker har förrått alla, alla länderna i EU. Du ser, EU har blivit en ren krigshetsarorganisation, såldes in som ett fredsprojekt. Eh, nu är det man är eniga om att man ska fortsätta att skicka pengar till Ukraina och vapen och så vidare. Eh, Europas politiker har sålt ut eh, sina länder och det är, inte, det är massinvandringen men det är också den här totala kapitulationen för USA. USA har ju förstört Europa. Det är USA som har skapat kriget i Ukraina. Det är ingen tvekan om det även om lögnmedierna säger något annat. Eh, USA har skapat ett storkrig mitt i Europa. Eh, USA har sprängt Nord Stream eh, och förut, eh, då eh, Vi har tvingats klippa all handel med Ryssland på alla områden. Eh, det är oerhört skadligt för Europas ekonomi. Så Det, det USA har skapat är krig och fattigdom och fattigdomen tilltar. Europa kommer efter, på efterkälken mer och mer. Eh, vi får inte handla med Kina, det är också Washington-bestämt. Eh, det gör oss fattigare. Mm. Det USA har gjort med Europa är fruktansvärt och Europas politiker bara kapitulerar. Det är ofattbart. Mm. Så att folk tappar verkligen förtroendet för dem och de får inget förtroende när man ser hur katastrofalt det blir. Nej, och frågan är vi ska komma ur det här. Vi, alltså Europa behöver ju Ryssland mer än Ryssland behöver Europa när det gäller handel och, och, och liksom, eh, fitten mellan Euro Västeuropa och Ryssland när det gäller handel är perfekt. Mm. De har råvaror, de har halvfabrikat, de har konstgödsel, de har allt möjligt som vi behöver. Mm. Eh, och vi har en del som de behöver, men Grejen är ju den att de där, lite mer teknologiska produkterna, där Europa ligger väl före Ryssland, de kan de få ha från Kina också mm. och det får de idag. Så att vi, USA har spelat bort Europas framtid. Mm, tyvärr. Men det finns ju möjlighet nu att återta det som har gått förlorat. När vi ändå ser nu att AFD gick emot en sån här brakseger i två delstater. Hur tror du att det kommer att påverka dels utvecklingen i Europa men sen har vi också ett val till förbundsdagen, alltså deras riksdag, som äger rum 2025. Vad kommer den här segern ha för betydelse både för förbundsdagsvalet men också för utvecklingen i Europa? Ja, det är ju ett nationalistiskt uppvaknande i hela Europa. Vi, folk ser eh, förstörelsen och, och förfallet eh, och, och man kommer att vända sig mot det här. Och jag tror nationalismen i Tyskland kan bli så stark att eh, man kommer att ta makten. och Då måste man göra sig av med beroendet av USA. Tyskland är ju under ockupation, amerikansk ockupation, ända sedan 1945. Eh, och det måste de göra sig av med. Och Tyskland måste bli den ledande nationen i Europa. Det är trots allt den största och, och, och kraftfullaste nationen, då, möjligen jämfört jämf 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 med Ryssland. Men eh, måste ta ledningen. Och EU måste saneras eller helst upplösas. NATO lika så. Vi, vi måste skapa ett helt nytt Europa. Mm. Verkligen. Och stort tack, Arne, för att du var med här och delade med dig av din analys och dina kommentarer om det här väldigt historiska valet som nu har passerat och som sannolikt bara är det första av flera. Och ett stort tack till er tittare som har sett det här inslaget. Kom ihåg att följa oss direkt på frihetsnytt.se eller på Rumble. För Youtube, där kan vi försvinna när vi minst anar det. Så vill ni vara säkra på att ni får ta del av allt det senaste och allt osensurerat då det är det frihetsnytt.se och Rumble ni ska följa oss på. Tack så jättemycket och på återseende!